När vi senast sågs så läste jag en text. Och det var min egen tolkning utav företalet till den äldsta, åtminstone kända, beskrivningen av hur man framsmälter metaller ur berg som finns på svenska. Biskopen i Västerås, Peder Månsson. Och den här dikten på någon sorts märklig gammelsvenska. Han hade fått gått på SFI idag, garanterat. Biskopen, om han hade kommit hit. Den skrev han alldeles själv. Och den är fantastisk, för den handlar ju om en massa saker. Den handlar bland annat om kunskap, upplysning och samarbete. Samarbete. Jag tänkte på en sak. Jag har tänkt på många saker här idag. Men den här dräkten som jag har på mig nu, den är resultatet av ett samarbete mellan mig, en historisk dräkt sömmerska i Arboga, och sen geschwornen Hans Ranje vid Falu koppargruva sent 1600-tal. Ett samarbete över gränserna, över tiden. Hans Ranje blev sen bergmästare i Sala också. Och på en av hans fantastiska gruvkartor från Falun från 1683 så står det tre bergsmän. Och en av dem har den här dräkten på sig. Det kallar jag för samarbete. Faktiskt. Det här med kulturen och litteraturen och musiken, det skulle vi ju kunna prata om hur länge som helst naturligtvis. Bara det som är kopplat till bergsbruket. Och jag ska bara göra två korta saker innan det täta programmet fortsätter. Och det första blir att lyfta fram just när vi pratar om Falu koppargruva. Det är ju inte för inte som ordet turist används i svenskan första gången som vi vet om i den här moderna bemärkelsen just där 1824 i Falu koppargruva. Snacka om kontinuitet också med det här som det pratas om här. Turist. En turist, en mycket berömd sån som hade akademiska och kunskapsmässiga skäl, liksom så många andra i historisk tid som åkte ner i gruvan när det begav sig, det var ju Carl von Linné. Och han var en i raden av de här som ger en bild idag av någon sorts autenticitet. När man arbetar, alla dessa människor som springer runt ute i Bergslagen och annorstädes och guidar och berättar och interpreterar och donar. Och de här reseskildringarna är ju en av de finaste källorna, en litterär genre. Linné skriver så här om nedstigningen i gruvan, där han säkert mötte såna här typer som jag. Ut ur denna gruvan steg upp en stadig rök, vilken med hela gruvans beskaffenhet lärde oss förstå att hela helvetes beskrivning av teologis given att imprimera i den säkra människans förstånd är tagen ut ur denna eller dylika gruvor. Ja, det lämnade avtryck på Linné. Han är inte ensam, och det här är en skatt för de som håller på och också som ska tolka och beskriva idag. Avslutningsvis så tänkte jag hoppa framåt i tiden lite grann. En av mina absoluta favoritdikter från Bergslagen av den inte för så länge sedan avlidne bergsmanssonen Lars Gustafsson. Som ju bodde i Norberg bland annat mot slutet. Det var ju tragik i dubbel bemärkelse när han dog, och samma år så brann Elsa Andersson ner. Men då gäller det att bygga upp igen. Det har man ju alltid varit bra på i Bergslagen. Han skriver i dikten Beskrivning över Norberg. Eller han gör en som jag tycker, jag ska inte tolka innan. Jag ska läsa den, sen ska jag sjunga en liten trudelutt och sen ska jag gå. Men han gör en sak här. Han ger någon sorts känsla av Bergslagen som det är för mig på många sätt. Beskrivning över Norberg. De mycket mörka vattnen kommer mycket långsamt ut ur skogen och har en besk smak. Jättelika svarta kräftor rör sig vacklande över stenar och stenar. Mitt över strömmen svävar en stare. Och det är 1000 år för tidigt eller 1000 år för sent. Svarta vattenfyllda gruvhål i avlägsna kullar sträcker sig djupare ned än kyrkornas torn och trevar efter något. Jättelikt järnbeslaget trä mörknar under en grönska som är allt för tät. Hallon och ormar. De medeltida bergsmännens hackor
sitter fast i träden. Hela trakten väntar. Snart ska det börja igen. Ja. Och jag tänkte avsluta kopplat till Linnés skildring. Och ni är välkomna till oss, vi som befinner oss ibland mer under jorden, ovan jord. Det är en speciell sexuell läggning, tror jag. Faktiskt, när man blir helt knäpp till slut av de här miljöerna. Och ju mer man går i dem, desto mindre begriper man. Men vid nedstigningen så är det ju fortfarande idag när man går ner på guidatur mycket säkerhet att tänka på. För inte tala om hur det var förr i tiden när man tog på sig slokhatt och sådär. Och då sjöng man som sagt. Och för några år sedan så hittade jag, och det är flera som har hittat det, vi uppfinner ofta hjulet. Men 1963 var en annan gubbe som hittade den här, och 1922 var en annan gubbe som hittade den här. Och vi hävdar alla att vi har hittat den i olika tider. Det är en sång. En av få svenska bergskoraler. Jag ska sjunga första versen. Det är en arbetarskyddsbeskrivning från 1760-talet. Den är nedtecknad då i alla fall. I Dannemora. Lyssna på texten. Behåll, o Gud, min fot från fall. Styrk mig att jag ej bävar. När jag i djupet vandra skall. Och bland mångfaror svävar. Ej något ont mig möta kan. När du mig skyddar med din hand. Och är mig vid min sida. Och fast jag bergen luta ser. Som ville det kul skälpa. Fast djup och mörker fasa ger, kan dock min Gud mig hjälpa. Men om dig täcke skalla mig, så tag o Gud min själ till dig. Till de utvalda skara. Tack. Och ha en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Oh. Ett gruvljus. Ja. Jag behöver ju mycket ljus. Det är väldigt mörkt. Van. Ja. Oh. Tack snälla. Niklas Olvebrand, hörni. Tack.